Elle va se faire mater être rude, donc elle va se faire mater être bio mater être BC. Vad säger den här? Ni ser bilderna där. Malin har handlat några av de frukter som bilden visar. Vad har hon köpt om hon ska betala? Vi tittar på offers. A. Du hade 2, multiplicera med 5. Och därmed 3. Jag ska bara berätta, jag ska inte skriva. 2 stycken som kostar 5 kronor, det måste vara päron. Så 2 stycken päron och ett styck äpple. Det var den som hon köpte. Malin heter hon. B. 2 multiplicerar med 5 adderar med 3. Det betyder att han köpte 2 stycken. Som ni kan se här, det finns 2 där ute. Sen köpte 2 stycken päron och 2 stycken äpple. Det var den som hon köpte. Ja, hon tog 2 var. C. Ser C. Vi har 4 och därmed 7 multiplicerar med 3 och därmed 5. En styck banan har hon köpt. 7 stycken äpple har hon köpt också. Och samt ett päron har hon köpt. Tittade D. 9 multiplicerar med 4 och därmed 7 multiplicerar med 3 plus 5. Och då 9 stycken bananer köpte hon här. Och sen 7 stycken av äpple. Och sen 7 stycken av päron har hon köpt här också. Det var det hon köpte.